Ni kan inte ha de här knapparna i barnhöjd, förstår ni väl? Man kan inte sätta en sån här sosseknapp i barnhöjd. Den möjligheten kan vi ju inte missa. De bjuder på resan, på mat och på logi. Det är once in a lifetime. När är man med om det? Nej, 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 nej! Marielle! Du får inte, du kan inte trycka på, du ska inte trycka på den knappen. Du ska trycka på den bredvid, ja. Inte den röda. Nu står det glada här. Kom, vi får fixa det. Jag är inte arg på dig. Jag är på systemet. Ni kan inte ha de här knapparna i barnhöjd, förstår ni väl? Man kan inte sätta en sån här sosseknapp i barnhöjd. Alltså den här oskuldsfulla varelsen har aldrig blivit utsatt för ett skattetryck. Hon vet inte vad det innebär med att ens pengar går till någonting annat än det som man själv vill att det ska gå till. Exakt. Ursäkta, kan inte ni ta det här någon annanstans? Ja, jag är jätteledsen, men hon är skyldig oss 22 kronor här. Vad vill du att vi ska göra? Gå härifrån? Ja. Ska ni inte ha en tredje knapp också? Skjut mig i huvudet.